Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Gräsdalens däckservice. Den 2 april så hade Karlstad BK en kickoff inför säsongstarten. Och inbjuden som föreläsare var förre förbundskaptenen Tommy Söderberg. Ja, Tommy Söderberg, legend i svensk fotboll. Vad gör du Karlstad nu? Ja, jag har varit och träffat barn- och ungdomstränare i KBK och andra klubbar här i Karlstad. Och sen har jag varit här och pratat med för spelare, ledare, sponsorer, andra intressenter i KBK. Så det är en otrolig kväll att få uppleva det. Och jag är väldigt fångad i föreningslivet också, tycker det är spännande. Ja, du har ju hållit på många år. Hur ser du på föreningslivet idag då, mot hur det var förr? Ja, man kan säga att förr då var det verkligen det ideella ledarskapet. Det börjar bli även ner när det gäller ledare, pengar och så vidare. Men när jag växte upp då fick man lite resekostnadsersättning. Bedömningen var att man fick härliga spelare som gav en fina återkopplingar och föräldrar. Och det här saknar jag mer och mer, och det jag saknar också när det gäller idrotten idag, barn och ungdomar, det är just omklädningsrummet. Vi samlades, det var genomgång inför träningen med småchattra hur det hade varit i plugget. Sen gick vi ut och så körde vi dagens träningspass. Sen in så duschade vi och gav varandra återkopplingar. Det här snacket och det är gemenskapen som genererades där. Det är det man minns och det saknar jag idag. Jag har ett barnbarn som håller på med friidrott. De kommer in och ombyta och så tränar de och sen åker de. Och det gör ont. Idrott är så mycket, mycket mer. Och tyvärr så har vi, man märker att vi lever i ett snabbt samhälle. Man hör allt för ofta när jag är och tittar på ungdomsträningar. Föräldrar som säger skynda nu har vi bråttom. Vi lever i ett snabbt, stressigt samhälle. Låt oss stanna upp och få reflektera också. Det pratas ju om olika saker. Det ska inte räknas mål i ungdomsmatcher och så här. Vart ska det ta vägen tycker du? Vilken väg ska ungdomsidrotten ta? Jag tror mycket. Dels så tror jag att vi... Nu spelar man, börjar man med 11 man har fotboll när man är 13 år. I Spanien spelar de upp till och med till 16 års ålder 7 man har fotboll. Och jag tror idag vi tappar tjejer och killar inom de olika idrotterna. Jag tror... Det här att få känna att man är delaktig, jag blir sedd, bekräftad, det är viktigt idag. Vi glömmer bort det och att alla känner att man inte bara sitter på en bänk och är utanför så att säga. Det är stora frågor för oss. Och sen kan man säga att urbaniseringen, tittar vi de stora kommunerna då, det är jättesvårt när det gäller idrottsanläggningar, hallar, planer och så vidare. Därför tror jag väldigt mycket att man skulle också ha ett samarbete vid vänortsutbyte med klubbar ute på landet som har otroliga anläggningar som idag, de ska inte bara stå och det ska gro igen utan se till att skapa liv där. Jag tror att våra storstadsbarn och ungdomar behöver få komma ut i vårt land så att säga. Det är en otrolig träningsarena. Alla lag som jag har tränat har jag tagit med förkärlek upp till fjällvärlden också. För aldrig glömma bort vår allemansrätt och den möjlighet som fjället ger också. Du är ju en hockeystad nu får jag ju säga och fotbollen är ju till exempel stora lag i storstäderna. Stockholm dominerar ju till stor del där. Vad säger du om seniorfotbollen som den ser ut nu? Ja, det blir ju som du säger väldigt lokaliserat till de stora kommunerna. Där finns ofta starka ekonomiska resurser och så vidare. Men jag hoppas att jag alltid beundrar lag från mindre kommuner. Jag brukar ta som exempel i fotbollen Mjällby. Det bor 7500 människor, kanske några mer nu idag i Sölveborgs kommun. Hur har de lyckats? Och de hade en jättebra ungdomsverksamhet. Bra ledare på ungdomssidan, bra ledare på seniorsidan. Och så fanns det en gemenskap, den kan jag känna att den tappar vi lite i de stora kommunerna. Och här tror jag att mindre kommuner har just den möjligheten att se till att här går det att skapa något. Och jag kommer ihåg när jag växte upp, jag är ju hockeyintresserad också, då pratade vi om Brynäsandan. När de var så otroligt framgångsrika, när det skapades en sån stark sammanhållning, gemenskap. Det är det jag tror man kan lyckas i en mindre kommun. Dina kompisar här som Lasse Lagerbäck, han har ju sitt tredje, fjärde landslag. Svennis hade ett par landslag. Du är aldrig sugen på den där eliten fortfarande?
Nej, när jag var 65 år då hade jag gjort färdigt och kände att jag har andra intressen i livet. Jag är väldigt intresserad av natur, fjäll och ja, många andra intressen. Och då kände jag nu har jag gett mig till fotbollen och jag är väldigt tacksam, otroligt tacksam mot de klubbar jag har fått verka i. Haft otroligt bra spelare, otroligt fina medmänniskor man har lärt känna. Och sen är jag också tacksam mot Svenska fotbollsförbundet som gav mig den här möjligheten. Jag var ju anställd där och blev det nästan, jag tror det var 16, 17, 18 år. Va? Och det är jag glad över, för jag har varit, jag har en svåger, han säger alltid du leker genom livet. Och det har jag verkligen, jag är så glad. Bästa spelare du har tränat och Zlatan, ta några till. Ja, jag tycker det är bra att du säger fler. Det här är ju också det här med positioner, man glömmer lätt. Och Zlatan, ja, och självklart. Och Henke Larsson var en otrolig spelare. Vi har Fredrik Ljungberg, vi har Anders Svensson. Vi får inte glömma backar som har varit otroliga. Som vi hade Patrik Andersson, Jocke Björklund exempelvis, Johan Mjällby. Du ser, nu blir listan lång. Jag tycker det är jättesvår fråga det här. Vi har haft härliga målvakter, men säg det som har varit framgångsnyckeln, det har varit gemenskapen som Janne och Peter pratar om i dagens svenska landslag. Just gemenskap. De här killarna lär känna väldigt tidiga ungdomsår också i pojklandslag och så vidare. Och det tror jag är grunden. Sen har vårt föreningsliv, våra klubb. Vi har en bra klubbverksamhet i Sverige. Gjort det otroligt bra som har fostrat de här härliga killarna. Och det gäller väl även på vår tjejfotboll. Killar idag, när du ser på landslag idag till exempel, har du några som du känner lite extra för? Ja, jag såg ju senaste matchen på Ullevål på plats. Och att få se, jag tycker alltid, jag fick ju vara med om, vi pratade värmlänningar, Torsbysonen Marcus Berg, Mackan. Jag tyckte han gjorde en klart bättre match nu senast och jag blir glad, för jag vet vilket uppoffrande arbete han alltid gör. Men sen så är det kul att se de här unga som kom in, Robin Quaison, Micke Isak, Kristoffer Olsson, Viktor Claesson. Finns det en uppsjö av dem här, och här måste man också hylla de tidigare pojklandslagsledarna, klubbledarna som har gjort ett otroligt arbete. Vi har många spännande, unga spännande spelare på gång. Jag vet inte om det är någon hemlighet eller något sånt där, men det tar ju en tid att komma in i landslaget, men det tar också lång tid att åka ur landslaget, känns det som. Jag vet inte, man ska aldrig förringa erfarenhet, och vi fick den här frågan när de tyckte att vi, Lasse och jag, borde föryngrat lite mer, men då tittar vi på de andra landslagen och jämförde. Då hade vi en ganska låg medelålder. Sen kan man säga att den nation, eller den kontinent som har de yngsta spelarna är ofta Afrika. Jag tror de låg på en medelålder under 25 år. Men vi låg 26-27 år, var väl en period där. 27 tror jag var. Vi var säker, men vi hade landslag då, de riktigt framgångsrika, där låg de på 30 år. Va? Så det är en viktig faktor. Det gäller livet övrigt också. Va? Det äldre människor, erfarenhetsfaktorn känner jag ibland att man glömmer bort. Men sen behöver en ungdom entusiasmen också. Tyskland som alltid varit favoriter genom alla år när jag varit med, de skalar ju från 30 och uppåt nu. Spelare som är 30 år som är kanske i piken, ja, de gör om i landslaget. Ja, de har verkligen föryngrat och gjorde ju, det var en otroligt bra match här mot Holland. Där Tyskland ledde med 2-0 och där sen Holland kommer tillbaka 2-2 och sen lyckades Tyskland göra det här 3-2 målet. Och det är som du säger, det är ett nytt landslag på gång och jag tror det är fler av de stora nationsförbunden, landslagen, som kommer vi märka förändringar. Och det gäller väl även att vi är på gång lite i det svenska landslaget också. Det är morgondag, det kommer bli så att man, det blir yngre och yngre spelare, tror du? Ja, yngre och yngre. Fortfarande så är erfarenheten en viktig del. Jag tror det är tryggt att ha de här äldre spelarna som vi har, som Sebastian Larsson, Andreas Granqvist. De betyder en del. Det är skönt att ha, kunna bolla med och så vidare. Det är viktigt. Och det är, jag tycker det är roligt just Stefan Schwarz som vi hade. Vi hade med han på U21-landslaget. Han nämnde inte heller. Han var ju med där. Han fick ju sen en helsena som gick av i en träningslandskamp mot Österrike. Men han var också en otroligt viktig spelare. Men i U21 så hade vi med honom som en samtalspartner, en mentor. Och som betydde väldigt mycket för många spelare som satte sig ner och där han fick berätta om sin resa, om sin erfarenhet. Vad bör de tänka på och så vidare. Tackar. Tackar.
Jag har spelat fotboll i Division 3, jag har spelat basket i Blackeberg, vi låg i elitserien. Jag var aldrig nära A-laget, jag spelade i B-laget. Så jag har varit friidrottare, det kan jag inte tro när ni ser. Nästan 0,1 ton Söderberg. Jag har varit löpare medeldistans. Men sen så när jag spelade i Division 3 så blev jag, var det barndomskamrater som spelade i Division 6-lag. Frågade om jag ville bli tränare i deras lag. Och då nappade jag på det, så tänkte jag efter ett år, måste gå en tränarkurs. Så gick jag den och sen träffade jag tränare från Brommapojkarna, ungdomslagen. Och frågade om jag inte kom över och bli ungdomstränare där. Så tog jag hand om 15-16-åringar. Och sen så blev det Stockholms pojk- och juniorstadslag. De här 15-16-åringarna hade även som juniorer. Och otroliga killar som jag umgås mycket med än idag. Förra veckan var jag ju... Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Gräsdalens Däckservice.